Det här är meningen att det ska bli en liten introduktion till att lösa ekvationer fast på lite flera sätt. Vi börjar med den här vanliga 3x plus 5 är lika med 26. Och så ska vi lösa den. 3x plus 5 är lika med 26. Vanlig ekvationslösning nu, då tar vi minus 5 på båda sidor här. Vi får de här ta ut varann. Plus 5 minus 5. Och så har vi 3x. Är lika med 21. Vi delar båda sidor med 3. Vi får att x är lika med 7. Vi behöver inte ens räkna ingenting. Vi kan lösa ekvationen. Vi ska ta en lite svårare. Vi har en 1,2x minus 2,8 är lika med 14,6. Nu direkt inser vi att det här fixar vi inte i huvudet. Så vi måste ha en räknare. Så sätt nummer ett. Det är att vi löser det på samma sätt. Fast vi behöver ha räknare. Det vill säga, det första vi gör när vi har den här är att vi tar plus 2,8. På båda sidor. Så vi får 1,2x är lika med och så någonting, och det här kanske vi kan fixa i huvudet. Men vi ska göra något annat. Och nu är det en räknare som vi behöver hitta. Vi ska använda någonting som heter GeoGebra. Och vi hittar den via exam.net/matematik. Jag vill söka på GeoGebra direkt, men här får man en bra vy. Nu är vi som inne i exam. Och här har vi den som heter GeoGebra. Den har använt Desmos förut kanske. Nu ska vi trycka på GeoGebra. Då får man välja lite olika saker här. Vi ska ta GeoGebra Classic. Och då kommer man få upp en grafritare. Sen den här kan man använda som vanlig räknare. Så vad skulle vi göra nu? Vi skulle kolla 14,6 plus 2,8. Ja, fixar vi inte det i huvudet så kan vi ta det via GeoGebra. Så vi skriver bara 14,6 plus 2,8. 17,4. Och sen efter det så ska vi ju dela med 1,2 på båda sidor. Det vill bli en 2 här någonting. Nej, jag skriver för långt ut. Jag ska dela med 1,2. Nej, jag vill fortfarande inte skriva någon 2. Ja, här står 1,2. Så. Ja, då får vi x är lika med. Någonting. 17,4 delat 1,2. Svårt i huvudet. 17,4 delat i 1,2 är 14,5. Så det var första sättet. Det vill säga vanlig ekvationslösning fast med räknare. Sätt nummer två är att vi tänker oss att det här, vänstra sidan och högra sidan, ska vi skriva in i Desmos, nej inte i Desmos, i GeoGebra var för sig. Så nu tar vi bort lite grejer här.
Och då skriver vi y lika med på våra sidor. Så y är lika med 1,2x minus 2,8. Då ska vi se vad som händer. Nu ritar han upp en linje här. Sen ska vi skriva y är lika med igen. Y är lika med det som står på högra sidan, 14,6. Y är lika med 14,6. Nu syns ju inte det här någonting, då zoomar vi ut lite grann. Där. Så nu blir det två linjer. 14,6, den där. 1,2x minus 2,8, den där. Och nu ska vi se, vart skär de här varandra? För de skär varandra där. Kan man skriva skärning? Och så ska vi skriva skärning, objekt, objekt. Det vill säga, nu har den här kallat den här för f och den där för g. Så då ska vi ta det där. Och så ska vi skriva f. Och så ska vi skriva g. Och så kollar vi vart skär de där varandra. Jo, den skär varandra när x är 14,5 och när y är 14,6. Och det var ju x vi var ute efter. Så 14,5. Så det vi gör nu egentligen det är att rita. Algebra. Så det är ingen riktig lösning här utan man löser i algebra. Så det var rita upp. Den sista det är kallar vi för att det är en lösfunktion. Och vi ska använda algebra igen. Bort lite saker. Och sen går vi in på det som kallas för kasläge. Växla till kasläge. Vi är på den här nu. Standardläge. Vi ska gå in på kasläge. För i kasläget, där kan man lösa ekvationer automatiskt. Så då skriver vi så här. Lös. Vi ska lösa ekvation i x. Då skriver vi in vår ekvation. Hur var den såg ut? 1,2x minus 2,8. Det måste vara i parentesen. 1,2x minus 2,8 är lika med 14,6. Som ni ser så hamnar man utanför så måste gå i om man går ur fönstret. 14,8. Och så trycker vi enter. Och då löser den 14 tredjedelar. Sen kan man skriva ungefär här. Och då räknar den ut hur mycket det blir. Nu har vi ju skrivit fel här. 2,8 lika med 14,6. 14,6 ska vi vara här. Nej. Vi tar bort det där. Nu strular det till så här. Gå tillbaka till standardläget och ta bort saker. Så går vi till kas igen. Radera. Så. Och vad var det vi skulle skriva? Jo, lös. Ekvation i x. Och vad hade vi här nu? 1,2, 2,8, 14,6. x
minus 2,8 är lika med 14,6. Enter. Och då gör den ju så där. Och vill man ha exakta, då kan man trycka på numeriksberäkning. Och så får vi 14,5. Och då har vi använt lösfunktionen i algebra. Så de tre olika sätten finns att lösa ekvationen.